The world is a circle without a beginning, and nobody knows where it really ends. Everything depends on where you are in the circle that never begins. Nobody knows where the circle ends. La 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 la. And just because you think you're small, that doesn't mean that you're small at all. And just the way a tiny branch is like a tree to a twig, to someone else you are big. The world is a circle without a beginning, and nobody knows where it really ends. Whoa! En sak har jeg fundert på. Har de bråttom nå? Jeg skulle ville fråge om en sak. Det så her. Det ikke så at når en kvinne har levet lenge til sammen med en mann, det ikke så at hun sluttelig blir lik den mann? Jeg mener hun elsker ham og forsøker å tenke som ham og se som ham. Det sies jo at sånn kan forandre en menneske.
Var det därför som jag började se de där andarna? Eller fanns det i alla fall? Jag menar att om jag hade älskat han mindre och inte brytt mig så mycket om allt det där som fanns i kring honom, hade jag kunnat skydda han bättre i så fall?